När man väl har skapat sig en någorlunda bild av vad man är ute efter är det dags att annonsera. Och idag finns det flera olika kanaler att tillgå. Man kan annonsera på Arbetsförmedlingen. Man kan sätta upp lappar på stan. Men vänta, en smart idé är att rycka bort ett par lappar så ser det ut som det redan finns någon som är intresserad. Man kan fråga runt bland vänner och bekanta, till exempel på Facebook. Vilken kanal du än använder så har det stor betydelse hur du utformar din annons. Den ska innehålla 3 saker. Du ska skriva om dig själv, berätta om dig själv. Du ska berätta om jobbet, arbetsförhållandena, vilka arbetsuppgifter du förväntar dig. Och övrigt, det kan vara andra saker som du tycker är viktiga, som att du kanske har krav på att assistenten ska vara rökfri eller ha körkort. Anledningen till att annonsen även ska berätta om vem du är att du söker personliga assistenter. Du söker assistenter som passar just dig. Det räcker inte om de gör ett bra jobb hemma hos dig. Ni måste också trivas ihop. Det finns assistansbolag som kollektivt annonserar efter personliga assistenter. Det är ett tillvägagångssätt som jag aldrig har förstått mig på. Själv har jag alltid använt STIL som min assistansanordnare. STIL arbetar utifrån de ursprungliga intentionerna med LSS. I STIL kan jag ta så mycket ansvar jag vill för min egen personliga assistans. Och jag kan också få hjälp med att ta det ansvaret. Om man väljer att sätta upp lappar på stan, då kan man med fördel sätta dem vid skolor eller andra utbildningsställen. Och då särskilt vid skolor där man tycker att det är intressant att rekrytera ifrån. Jag till exempel vill gärna rekrytera assistenter som går på skådespelarutbildning eller utbildas till andra kreativa yrken. Vill man ge annonsen en liten extra piff kan man ju försöka med humor. Så här lät till exempel en annons som jag totade ihop. Assistans med glans. Rörelsehinder, inget hinder. Deltid, ingen steltid. Flex plus mycket spex. Dusch plus skjuts i bil i rätt fil. Kontorsarbete och gnete. Är författare och utbildningskonsult. Nästan kult. Svar till Bengt är det tänkt på telefon 34 78 81. This is het. Nu ska vi lyssna på vad en annan arbetsledare tycker är viktigt när det gäller att anställa personliga assistenter. Vad är det som är viktigt att tänka på när man rekryterar? För mig är det viktigt att börja med annonsen. Att få med, väldigt kort egentligen, men få med det som är viktigast för mig. Och sen att folk när de söker i sitt brev visar lite grann på att de faktiskt har läst hela annonsen. Det behöver inte vara att de svarar på alla frågor och alla frågeställningar jag har ställt. Men att på något sätt att man får se att de faktiskt har läst. En tjej nu sist jag rekryterade fastnade lite grann för jag inte hunnit träffa henne än. Men hon nämnde i sitt brev på slutet att hon också hade katt. Och då kände jag att hon har i alla fall läst min annons. Så det tycker jag är en ganska viktig grej. För att då tar de ett riktigt intresse av det. Sen tittar jag mycket på personkemin. Hur de kommer in i min lägenhet, hur de hälsar på mig, hur de hälsar faktiskt på min katt, för de ska ändå umgås med henne också. Och sen hur de för sig på anställningsintervjuer. Jag tittar mycket på kroppsspråk och att jag behöver hitta någonting, något gemensamt. Jag hade en tjej som sökte jobb förra gången jag rekryterade. Och hon hade skrivit ett brev som svarade på alla mina frågor i annonsen. Och hon verkade klockren, alla blev lyriska. Och hon kom på anställningsintervjuer och hon svarade exakt lika bra där. På alla mina frågor och mina frågeställningar och hur jag ville ha min assistans och hur jag berättade och så.
Och hela mitt inre skrek bara nej. Men hon var klockren rent professionellt. Och sen började jag fundera efteråt på vad var det jag inte tyckte om. Och jag hittade aldrig henne bakom. Jag hittade aldrig någon personlighet bakom henne. Utan hon var bara en ja-sägare helt enkelt. Hon ville så mycket så hon var beredd på allt jag ville. Och det fanns ingen personlighet i henne. Så för mig är det mycket personkemin. Jag tar gärna ett blankt kort om man säger. Någon som inte, de behöver inte ha jobbat, de behöver inte ha någon erfarenhet och det, utan då kan jag forma dem som jag vill. Och det tittar jag också mycket på, hur formbara är personerna. Är det viktigt att annonsen är kort? Jag tror att man får människor att läsa den hela om den är kort. Och att man inte gör den så invecklad. Utan att den är ganska informativ på väldigt få rader. Jag vill inte ha någon som ser ut som en kontaktannons. Jag vill inte lämna ut mig själv alldeles för mycket. Och jag vill att de verkligen får med det viktigaste. Hos mig är det jätteviktigt till exempel att man är flexibel och kan resa. Och då vill jag att man ska ha läst det. Kommer det längst ner i en text på en halv A4-sida så är det inte säkert att man riktigt är med och läser då. Vad ska man skriva? Jag tycker man ska skriva väldigt kort om vem man är. Kanske lite grann vad man behöver assistans med. Man behöver inte vara så utlämnad, men lite grann. Och sen en kravlista skulle jag vilja säga att det här är viktigt för mig. Det här går inte att prioritera bort, bör man ha med. Sen pratar jag, vad är det för typ av tjänst? Är det en timanställning eller är det än så länge assistansuppdraget varar? Hur stor är den? Vilka tider på dygnet? Och kanske lite grann, inte exakt i kronor vad det är för lön, men att lönen är individuell, att det är timlön och så. Det är det jag tycker man ska ha med. Det är ofta de frågorna. Om jag inte har skrivit med alla gånger så är det de frågorna man får när folk hör av sig och ställer frågor. Har du provat olika kanaler? Nej, jag har inte provat det i annonsering, men däremot har jag rekryterat lite grann via assistenternas omgivning. Så att jag liksom har fått in personer som de rekommenderar. Gick det bra? Det har gått bra. Jag har lärt mig att man kanske inte ska ta människor som står dem för nära. Inte kanske bästa kompisen eller flickvännen eller någonting sånt. Men däremot om de vet om någon, de hör någonting att den här kompisens kompis söker jobb eller man träffas bara ytligt. Då har det fungerat jättebra. Kommer de för nära varandra så är det kan lätt bli väldigt rörigt då. Brukar du ta referens? Ibland brukar jag göra det. Jag har gjort det några gånger och jag har låtit bli att gjort det några gånger. Tyvärr tycker inte jag att referenserna ger så mycket. Utan man får alltid höra allt assistenten är bra på. Så jag brukar, de gånger jag ringer på referenser så har jag fått bara positiva saker i referenser. Då brukar jag säga det, jag vill att du ger en negativ egenskap hos den här personen. Därför att om du bara ger positiva så tror inte jag riktigt på dig, för det är ingen som är felfri. Och då brukar man kunna få lite mer, men nej, de har inte gett så mycket som jag velat. Har du gjort några misstag? Jag har gjort väldigt många misstag. Det är jättesvårt tycker jag. Man träffar en assistent i 45 minuter, max en timme på en anställningsintervju. Jag är lite nervös, de är ännu mer nervös. Det blir lite stelt, man ska ut så mycket som möjligt. De ska ha så mycket information som möjligt. Jag ska ha så mycket information som möjligt. Och de säljer sig själva. Och då blir det väldigt lätt att man ibland fastnar för någonting som man efteråt tänkte, hur tänkte jag nu då? Och sen är inte alla ärliga heller. De svarar väldigt mycket ja på anställningsintervjun. Att jo, men jag kan det här och jag vill det här och det här kommer jag att fixa. Och så kommer vardagen och så är det inte alls så. Och så visst har jag gått på nitar. Är det viktigt att man provar? Ja, jag tycker det är jätteviktigt. Samtidigt kan det ibland ge fel bild också. En del är så nervösa under den här provmånaden så att de gör ett dåligt jobb då och blir kanon om de får fortsätta. Ja. Och vissa anstränger sig jättemycket under provanställningen och sen slappnar de av och blir inte lika bra. Men jag tycker ändå att det är jätteviktigt.